Ja. Hej. Jag får väl börja med att be om största möjliga ursäkt. Ja, nej, det är så här att just nu är jag teknikstressad. Jag har en ny telefon och det är samma sort som jag haft förut. Men den är 2,5 år nyare. För den gamla tog slut eller den vägrade att fungera. Så att jag blev tvungen att köpa en ny. Och nu är det samma funktioner, eller lite nya funktioner, men egentligen samma sak, men man ska trycka på lite nya sätt. Så just nu vet jag faktiskt inte ens om den spelar in eller om den tar kort. Ja. Men det var inte det, utan det var det här med att kompa folkmusik på gitarr. Vi ska se hur vi ska lägga upp det. Det bygger ju väldigt mycket på att man kan hitta samma ackord på flera olika ställen. Jag tror att vi måste ta det från början. Hur lär man sig var alla toner finns på gitarren? Jo, det finns ett ganska lätt sätt som tar lite tid, men det är värt att hålla på med. Då tar du ett papper och så skriver du A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. Och sen gör du en liten bock mellan E och F och B och C. Alla E och F, alla B och C. Där är det halvt tonsteg. Och halvt tonsteg, det är när man flyttar från ett band till nästa. Helt tonsteg är när man hoppar över ett band. Man flyttar därifrån till dit. Och då kan du lista ut alla bokstavstonerna, A, B, C, D, F, G, var de finns på gitarren, förutsatt att du kan de lösa strängarna. E, B, G, D, A, E på en normal stämd gitarr. E, B, G, D, A, E. Det finns olika ramsor för att det här måste man lära in utan till då. Den dummaste ramsan som jag har hört, den går så här. En benlös groda dansar aldrig ensam. En benlös groda dansar aldrig ensam. Så. Utifrån det och det du har skrivit på din lapp, A, B, C, D, F, G, med mellan E och F och B och C. Då kan du lista ut alla så kallade stamtoner. Alla som bara heter en bokstav. E, tittar du, E och F, halvtonsteg. Alltså måste F ligga där. F och G, helt tonsteg, alltså måste G ligga där. G och A, helt tonsteg. A och B, helt tonsteg. B och C, halvt tonsteg. C och D, helt tonsteg. D och E, helt tonsteg. Och så vidare. Va? Lika på varje sträng. B, B och C. C och D. C till E. E till F, F till G, G till A, A till B. Då kan du alltså lista ut alla, då ritar du en karta på alla stamtoner. Du ritar 6 streck på ett papper och så ritar du så att du förstår vad som är fram och bak.
ner. Då har du alla stamtonerna. Då får du vissa luckor. Och det är de som är höjda eller sänkta. Alltså ett G. Eller ett giss. Eller ett G och ett gäss. Eller ett, ja, D, dis, D och dess. Alltså de höjda tonerna, de får is som efternamn. Och de sänkta får S som efternamn. På engelska så heter det sharp och flat. D sharp och D flat. Och då har du alla toner som finns. Och då kan du söka på vilka toner ingår i C-durskalan. Eller G-durskalan. Eller D-durskalan. C-durskalan, den har bara stamtoner. G-durskalan har en höjd ton. D-durskalan har två höjda toner. Men då kan du alltså rita kartor på olika skalor. Sen kan du gå och söka på vilka toner innehåller det här ackordet. Och då får du, och då kan du rita en karta. Om vi säger D-dur-ackordet så innehåller det, eller ska vi ta C-dur? Så vi har bara stamtonerna. Ja, vi tar C-dur först. Den innehåller C, E och G. Och om du ritar ut alla C, alla E och alla G, då kommer du upptäcka att du har ett C där och ett E och ett G där. Alltså har du ett litet C-dur-ackord där. Eller C, E och G. Där har du ett litet C-dur-ackord. Så du kan alltså hitta ackordstoner var som helst. Och på det viset då kunna hitta närmaste väg när du kompar. Sen kan du gå på mollskalor. Nu blir det här en lektion då som egentligen kanske skulle ha delats upp på 10 lektioner. Jag bara fyller på med kunskap här. Ja, mollskalor. Jämfört med durskalan så har mollskalan alltid tredje tonen låg. Om vi säger D-dur. Det är fis. D-moll. D-E-F. Tredje tonen är låg. Annars är det lika. Så att början på en D-mollskala är lika som början på en D-dur-skala. Det var dur-skalan, då spelar jag fis. Och mollskalan, då spelar jag F. Så. Sen kommer sjätte tonen. Och den kan vara låg eller hög. Sen kommer sjunde tonen och den kan vara låg eller hög. Och så är vi framme vid samma som vi börjar på. Så i mollskalor så är det alltid låg trea. Sjätte och sjunde tonen kan vara både hög och låg. Och det gör då att det finns ett antal olika mollskalor som heter en massa fina namn. Men det struntar jag i just nu. Utan det du behöver veta det är att en mollskala har alltid låg tre. Sexan och sjuan kan vara både hög och låg.
Och i folkmusik så kan det där faktiskt variera i samma låt. Okej. Men då tar vi den vanligaste, en av de vanligaste tonarterna för folkmusik, D-moll. Och det kan du säkert som grepp redan. Jag tar det inte så där, utan jag använder lillfingret där, för jag är lat. Vanligt ackord. A. Också väldigt vanligt i D-moll. Jag brukar ta det så. Man kan ta det så. G-moll. Brukar jag ta så. Eller så, för jag har ju ett G där. Det glömde jag. Jag spelar inte med normal stämning, utan E-strängen stämmer jag ner till D. För att få en bra baston till D-mollackordet. Det gör att jag får mitt G-moll, alltså vanliga barré G-moll är ju så, men mitt G ligger inte där, utan det ligger där, så då får jag lite specialackord just på G-moll. Och så. Okej, men i första läget. Så har du de vanligaste ackorden så. Men sen i femte läget är det väldigt bekvämt med ett D-moll, så, och ett A. Samma grepp, först på de nedersta strängarna och sen ett hack upp liksom. Jag vet inte hur mycket vi ska gå in, det här är ju en hel vetenskap. D-dur, det är samma sak, nästan. D-moll, då har du tonen F där, den låga tonen i D-mollskalan, och fis har du där, den höga tonen i du-skalan. Så det är D-moll och D-dur väldigt nära. A-dur, då har du den höga tonen där, sis. Och C. Så då dur och moll. De ligger väldigt nära varann. Ja. Om vi ska ta ett komp här nu då. Om vi tar en låt. Om vi tar en skänklåt från Hedemora här nu då. Hur gick den då? Men... dur och moll. Någonting sånt. Men vad håller jag på med? Alltså nu har jag snurra till mig själv här genom att visa dur och moll och dur och moll. Nej, tvärtom var det ju. Dur och moll, dur och moll, dur och moll, dur och moll. Så jag har blivit knasig. D-moll. A-dur. D-moll. D-moll, A-dur och D-moll.
Men du ser att den växlar mellan demon och adjur. Nu tog jag bara första reprisen, men om jag skulle kompa den här så skulle jag ju inte spela melodin eller så, utan det är ju någon annan som gör. Och troligen någon annan som spelar andra stämma, men ja, då kommer vi in på ett annat område som vi ska ta sen. Beroende på hur andra stämman är upplagd, det styr ju ackorden. Eller tvärtom, de ackord som du gör kommer att styra andra stämman. Men ett enkelt komp till en sån här dag, det är en skänklåt från Hedemora i D-moll. Som går i tvåtakt. Daram, dadida, en, två, en, två, liksom. Då kan man göra ett sånt komp. Tum, pek, båda, pek. Jag spelar ju med de här, inte lillfingrar, men de fingrarna. Tum, pek, båda, pek. Tum, pek, båda, pek. Tredje tonen i mitten, så att säga. Tersen. Okej. Någonting sånt. Om vi tar en annan melodi som är lite mer komplicerad. Om vi tar den här farmors brudpolska, Älvdalen. Thank you.
balansackord oregelbundet. A. Reprisen D. A. D. A. D. D. A. Den växlar alltså ackord väldigt oregelbundet. Och om jag ska kompa den här, om jag har en fiolspelare bredvid mig här nu som spelar den här låten, då ska jag börja med A där, alltså barré-ackordet fast den där. A. Och så ska jag göra en basgång. D, sis. D, nej, A, sis, D. Och sen basgång på D-mollackordet. D, E, F. A. D-mollackord med A i basen. Så en liten flamenco-grej där. A. Och så A igen. A, A, sis, D och D, E, F, alltså med lite D-moll, A, D-moll, A, och A igen, A, sis, D och D-moll med E och F. Reprisen, då dämpar jag D-strängen här så att jag kan dänga till ordentligt. D-moll. D-moll. Och så direkt på det här D-moll uppgång basgången. D, E, F, A. Okej, nu blir det här ganska opedagogiskt, för den första låten är jättelätt, den här är kanske inte det man ger sig på om man är nybörjare. Men okej, vi tar den då, jag tar kompet en gång nu. Och om du är fiolspelare kan du ju prova att spela tillsammans med mig, men jag vet att det är svårt att spela med en bildskärm. Men jag tar den i någon slags, ja, som en riktig låt, men bara kompet. 1, 2, 3.
just det, jag gör med flit. Så tar jag strängen underifrån så att jag får den här smällen. I den här låten, farmors, så ska det vara lite, det ska vara lite hårdrock. En, två. Spela med. Men ungefär så. Så då har du ett komp som är väldigt soft. Och så har du liksom, det här går ju bra med plektrum också. Nu har jag inget, jag får använda naglarna. Ja, det går att gå upp där också om man vill. Men det är... också. Och ja, det finns ju olika gitarrer, olika spelstilar. Jag spelar med fingrarna och andra spelar med plektrum. Stålsträngat går också bra att spela med fingrarna. Blir lite svagare kanske, men ja. Anpassa ditt komp utifrån vad ditt uppdrag är. Så kan man säga. Ha det bra.